Ja, vi slår på en whippet. Oj då. Slår på en whippet. Ja, hej hej och välkomna till Fig Whip och PlayerUnknown's Battleground. P-pubg. Skulle inte det vara första person, trodde jag att jag hade aktiverat. Men det, det är det. Okej, men det är bara inte här. På flyget. Assi. Ja. Har du kört första person tidigare på det här? Inte frivilligt tror jag. Jag har spelat med polska en gång och då tvingade han mig. Roligt. Så det tror jag inte. Här är människan. Ja, men du, man kan hoppa långt mer än en ruta fick jag. Ja, jo då. Har vi någon efter oss, tror du? Jag vet inte. Ja, ja. Ja. Nej, fick jag, det här blir en kort match. Ja, men fortsätt norrut. Fortsätt norrut. Vi har ett hus där borta. Vi har ett hus där borta, ja. Ja, bara så vi får ta på något vapen och kan defenda aj. Nu det har vi skit i det på skåpet. Världens kortaste match. Då återkommer vi alldeles strax. Nu ska det inte vara sånt. Det var någon som dog med punch. Vad trevligt. Mm, jag fick en. Fast jag har tredje person. Run. Ja, det har fan jag med. Jag kanske tryckte fel någonstans då. Ja, du tryckte nog fel någonstans. In här nu. Hitta ett vapen. Sätt dig ner. Fosterställning. Mm. Må dåligt. Gråt. Här inne. Stäng dörren. Ja, det blir. Det var typ noll saker i den du. Ja, här är den pistol i alla fall. Alltid ja, något. Det är bra. Jag går i det stora i andra huset, tack. Bra. Men vad nedrans trattska efter. Ja, du, så är det. Nu börjar jag få lite adrenalin så här. Du tycker det är jobbigt start på dagen. Ja, fan, kan vi spela Minecraft istället? Nej, men det går ju inte. Vi är över 30. Sluta nu, det är en väska här inne. Sluta nu, det är en väska här inne. Det är en cykelhjälm ifall du behöver. Ja, nu har jag vapen. A few moments later. Ja. Vi hörde bra. Ja. Här bak i bilen, om vi skulle vara med om någon stor jävla motherfucking... Fuck it, nu åker vi rätt genom stan här. Okay. Det här var ditt tålamodslut. Jag hatar att åka runt alla. Vet du vad? Det tar 5-10 minuter att åka runt så här. Det är skitlångt. Ja, kanske inte 10 minuter. Över vägen. Men det kan vara jag som såg fel också. Det var jag som såg fel. Hoppas jag. Nu åker vi rätt in i den röda här. Ja. Nu åker vi... Ja, du är ju en... YOLO! Cool guy doesn't look at explosions. Cool guys don't look at explosions. They blow things up and then walk away. Nej, fan. Nu kör vi. Okej. Okay. Rock'n'roll. Fortsätt, Whippet! Allt vad du kan! Jag fortsätter. Så, fan, nu är sköt oss från en bil, eller vad? Nej, de sköt oss. Åh, jävlar, de sköt oss. De sköt från ryggen. Zigzacka! Jag zigzackar. Fucking ej. Höger, ner i skydd! Lugn. Vi är sitting ducks här, Madde Tracker. Jajamän. Kan du... Vädra och skjuter ifrån. Nu har vi två punkter inne. Hopp, stanna! Så, hopp. Och du stannar mellan där i en gränd. Kom, in här. Aj. Det är folk där, Whippet. Jävlar! Det är folk här. Du är död. Jag är dyngdöd. Det var ju dumt att åka in i staden så här. Ja, det var dumt. Vem var det som körde egentligen? Jag tar en liten dricka så länge. Det var jag. Det kommer två pers mot dig nu, bara så vet jag. Ja, tagit. Det är till mitt lik alltså. Ja, jo, det förstår jag. Fan, jag tyckte det var asroligt där. Körde den värsta YOLON tills vi dog. Där kommer jag, ser dem. Ja, jo, jag ser dem också. Dos. Senorita. Inga roliga granater. Nej. Oh, inte håll på att ladda, man hör dig. Laddar inte. Du är nervös, Whippet. Ja, det du kan göra. Det går dö. Det är att typ gå och jola och sen kör vi en till. Nej, det kan vi göra. Nej, vad gör du? Nej, men figgen för fuck's sake. Du kastar i ditt eget grubb. Inte öppna något. Öppna din dörr. Säg att du... Okej. Okay. Ska du jola i din bokhylla? Jag ser inget, Whippet. Jola! De är bakom dig, bara. Ja, jag vet. Jag trodde du skulle jola in i dem när de stod och lotade mig. Jag måste vara lite men de är borta nu. De är ju fortfarande här inne. Där till exempel. Ah! Jag har ju reaktions... 32, du sa. Topp 30 sa jag. Vi kom till 32. Ah, ja. Jag träffade henne. Vi kör igen. Ja, rock'n'roll.
Nu ska vi se om vi kan lyckas få first person. Well, let's do this. Ska vi hoppa typ samma eller? Nej, det var inget bra. Det är figgen! Ja, det är bra. Det regnar den här rundan. Det regnar. Nej, vet du vad vi hoppar nu? Nej. Vet du vad vi hoppar nu? Vi, där är vi på väg hit ner. Vi hoppar... Vi väntar lite. Vi väntar lite. Ska vi se vart vi ska hoppa någonstans. Ferry? Herregud. Ja, visst. Ja, det, visst. Det är 200 000 personer som kommer hoppa. 3, 2, 1, 0, hopp. Hinner inte ens diskutera. Oj, jag ser folk! Du hoppar ju före mig. Gjorde jag? Ja, men du sa 3, 2, 1, hopp och då hoppar jag. Ja, då hoppar du före mig. Jag hoppar efter. Bara för att se om jag verkligen lyder dig. Ja, 3, 2, 1, hopp, hopp. Aha, han hoppar, okej. Okay. Jävlar, där var det Nisse. Ja, det är två nissar. Oh fuck, 3 nissar. Follow me, Nissi. Eller, Nissi? Nej, jag fick en sådär, kan du inte säga? Jo, det kan jag. Det var ju en massa folk överallt. Det är en massa folk överallt. Du är sämst på att välja ställen, tycker jag. Jag? Ja. Det var ju du som valde det här stället. Ja, men du som väntade så jävla länge. Så att jag fick panik. What the fuck, du kan inte skylla på mig här nu. Jo, kan jag. Watch me. Watch dogs. Så. Hej. Åh fy fan, first person, det här är helt jävla fantastiskt. Oh my god, Figgen, vad har vi gjort med vårt liv? Ja, det vet inte du. Det här är en bil, by the way. Okay. Som är riktigt jävla trasig. Den är bäst, den är söndrig! Oj, Kay! Ecke mamma! Ecke mamma! Åh, jag hittade Pan of Doom! Det är bra, det är alltid bra. Är inne den level 1 väst ifall du vill ha? Ja, det tror jag redan. Nu skjuter de. Skjuter de på varandra där uppe. Skulle vilja ha något annat än en hagel. Yeah. Här är en till panna ifall du vill ha det. En till panna? The Pan of Doom. Men vad fan gör jag? Jag kör James Bond-style nu. Jaha. Handgun med... vad heter det? Silencer. Ah. That is the best style. So if I do like this... Oh, bitch! Bitch! Fan, håll på att skrämma livet ur mig. Ja, så är jag bara. Har du en gasmask här ifall du vill ha? Gasmask? Sär, säg inte saker. Skum, tomte. Skum, banan. Banan? Banan? Är det banan här eller? Är det guleböj? 4 gånger skåp, tack. Åh, varsågod. Jag har ett reddot över nu om du vill ha. Oh, nice. Jag tycker det är bra att de la in first person faktiskt. Jag gillar ju sånt. Jag tycker alltså, det är lite fusk att kunna se över saker. Ja, jo, jag håller med om det visserligen. Det är liksom inte så att man kan det i level 3 väska. Det är inte så att man kan det IRL liksom. Mm, exactly. Mm. Såg en på taket. Han hoppar nog ner. Det är en bil bakom oss. Ska du ta den? Ja, kom. Visst. Jag följer dig. Bror. Det är en bil där. Den tajmingen du. Pax för att köra. Ja, kom. Ta den då. We're first person. Fan, råkar vi hitta en bil där? Helt random. Jaha, så klarar vi ur den situationen. Ja, det var bra. Tanken hela tiden. Bror, det är en bil här. Då ska man ha lite tur också. Hör upp till höger nu, runt staden och så tar vi norr ifrån. Taget. Inte in i staden, så långt ifrån staden som möjligt, så länge vi är utanför det blå. Eller innanför det blå. Vad... De stod och chillade där. Nej, det gjorde de inte. De stod och lurpassade på någon bakom huset. Vad fan gör du, bror?
Jag försöker navigera stenar. Så, nu känner jag mig lite trygg. Det är där. Ja, och så kör vi rätt upp norr, så vi kommer norrifrån. För jag tror inte att planet gick där, va? Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg. Så ska man ju komma ihåg, Wickbit. Det gör inte jag. Jo, din blå markering är kvar där. Vi hoppar av. Ja, oh, shit. Ah, jag vet inte vilket håll vi körde på faktiskt. Ska vi ta ta den här? Kör du rätt upp i huset här nu? Siggen, det här är no bueno. Vad kallar du mig? Figgen? Vad kallar du mig? Figgen, sa jag. Nej. Det hörde jag inte. Siggen, tyckte jag du sa. Nej, men sluta nu. Ingen jävla autokorrekt. In här. In rätt fram här. In rätt fram. Det här är inte bra. Ska vi springa resten? Ska vi hoppa av? Jag är jättelite bränsle. Så. Ja, hoppa av då. Stanna och hoppa. Okej. Okay. Kontakt nordöst. Jag lägger mig här nu. Så. Nu sitter jag här och håller käften. Ja, nu är jag har en buske. Kom. Oh my fucking god. Varför sitter du i busken, bror? Därför jag tänker att jag är osynlig då. Skottlossning. Vad blir det då? Västerut också. 28 kvar. Det här är en tight ring då. En tight ring. Jag vet. I know, man. Nej, det är sniper 30 grader. Jag hör någonting som... Ja. Tar en liten dricka, ja då. För att få upp hälsan. Tyst. Nu jävlar så det. Oj, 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 oj. Nu kommer en liten Red Bull riddande så här. Vad är det här? Den rullar ner mot mig. Var det någon som dog, eller vadå? Nej, Red Bullen. Jaha, burken. Jag tänkte att fan började rulla Red Bulls helt random. Wow, det var planet. Helvete vad rädd jag blev. Rätt över oss också, hej då. Ja, du sitter i en busk, du, ja. Ja, ish. Jag vet inte hur mycket jag syns eller inte. Men ja, det är massa kontakter, alltså nordöst 30 grader. Visst är det. Och det gör mig lite nervös. Ja. Låt dem skjuta på varandra. Eller 1337. Jaha, det var namnet, det var inte vapnet. Lite! Det var inte... Jag fick för mig att det var ett vapen, men det är det inte. Aj. Och så de här regndropparna på skärmen hjälper ju inte jag riktigt vet, till mentala hälsa just nu. Sen ligger vi precis vid bilen, men det är en annan historia. Det är jävligt obra, faktiskt. Och jag sitter så jävla illa till här. Ja, men byt post då. Kan inte riktigt byta post, bro. Okej. Okay. 22 kvar. Jag kan lägga mig här. Det finns ju väldigt många olika strategier i det här spelet. Vissa går ju all in och bara pangar för de är duktiga på aim och andra är som vi. Smyger, ja. Ja, smyger och försöker överleva bara. Jag gillar ju för sig den strategin bäst. Och jävla ringen är precis till vänster om oss här. Ja, tagit. Jag tänker att vi väntar till det är ungefär en minut kvar. För de här nissarna norrut. Eller ja, nordöst. Nordöst. De ska få passera. Jag har ju ingenting mer att dricka ute. Nu är inte DC, så det är inte hela världen. Jag har ingenting att dricka. Ingenting att äta. Jag har ingenting att äta. Ingenting att dricka. Ingenting att älska. Där uppe ser jag någon på nord, rätt nord. Han gick bakom berget. Nej, han kommer ner för trädet. Rätt nord, 345/nord. Han, jag ser han inte längre. Jag såg han la sig ner, tror jag. Okej, vi borde väl röra på oss nu, eller? Ah, jävlar! 60 ovanför... Nej, 60. Jag dog. Åh, nu ser han dig också. Fan, vad dålig jag är! Var det han som sköt mig? Ja, det var det nog. Skavskar.
Vi låg lite illa till där. Vi skulle bytat för länge sedan. Ja, och med tanke på bilen också. Det var dåligt strategiskt. Vi låg jävligt illa till det med tanke på att vi visste att de var ifrån norr. Check. Kom ifrån norr. Ja. Ja, men skitsak samma. Det var en rolig runda. Ja. Noll kills, topp 10. Bra jobbat. Kära tittare, vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera på oss. Om ni inte redan gör det så kommer ett helt nytt avsnitt med något helt annat imorgon. Jajamän. Säger vi hej hej! Hej då!